Hej och välkomna till La Siesta. Idag befinner vi oss här i det här superfina hörnradhuset i bästa solläge. Till att börja med så har vi den här rymliga terrassen som tar oss vidare in på den inglasade altanen. Från terrassen så kommer vi in i vardagsrummet och kök. Och vidare in här så har vi två sovrum, ett badrum och ett förråd. Bara några minuters promenadväg ifrån huset så har vi flertalet restauranger, butiker och mataffärer. Som ni ser så är det här ett riktigt härligt hus i solen. Så kontakta mig för mer information. Välkommen hem!